Hur funkar RAID? Alltså RAID. Det står för Redundant Array of Inexpensive Disks. Även om man numera ibland säger Independent Disks istället för Inexpensive. Och vad är det för någonting då? Jo, att det heter Inexpensive, det var för att förr i världen så kunde man välja mellan billiga diskar som var långsamma och lätt gick sönder. Eller så kunde man ha jättedyra diskar som höll. Och antagligen var de snabbare också, men de var i alla fall hållbara. Problemet med de här mindre hållbara diskarna var förstås att ja, de var mindre hållbara, de gick sönder. Men om man bygger ihop flera stycken sådana så kan man få ett resultat som är mer hållbart och säkert. Och låt oss titta på hur man kan göra det. Jag ska starta en whiteboard. Ja, vi ska titta på hur det här fungerar. RAID skriver jag som översikt här. Eller överskrift. Och det allra lättaste sättet, det är ju att bara ha en reservkopia. Så att har jag en disk här med lite data på, ja, då gör jag bara en disk till med samma data. Och då är det ju så att går den ena disken sönder, ja, då har jag ju kvar den andra. När jag skriver till de här, det är inte sån här, det här är inte backup som man tar varje natt eller något sånt, utan det här görs hela tiden. När jag skriver data, ja, då måste jag skriva till bägge diskarna. När jag läser, ja, då räcker det ju att läsa från en av diskarna. Och jag kan också göra så att ska jag läsa data, en lite större mängd data då, ja, då kan jag läsa en del av datat från ena disken och en del av data från andra disken. Så att jag kan få snabbare läsning här. Och det här kallar vi RAID 1. En nackdel med det där är förstås att vi behöver dubbelt så många diskar som vi skulle haft annars. Så då har man uppfunnit en del andra varianter. Och den vi ska titta på här nu som ett tydligt exempel på hur bra det är med RAID, det är RAID 5. Så jag ritar några diskar här. Det kan vara fem diskar, men bara för att man inte ska tro att RAID 5 betyder att det ska vara fem diskar, så ritar jag bara fyra diskar. Så har vi data, vi ska spara på dem. Och anta att det är det här datat. Då skriver jag A på den första, B på den andra, C på den tredje och så vidare. Och det där är inte enskilda tecken man skriver, utan det brukar vara hela diskblock man skriver. Ett antal kilobyte kan det vara. Och för att förklara hur det här funkar nu så ska vi byta ut bokstäverna mot bitar. Jag ville börja med bokstäver så att inte någon tror att det är den här stripingen som man kallar, att man randar datat, att det är på bitnivå. Men man delar i alla fall upp datat i stripes, alltså ränder som man kallar det. Och skriver den första på första disken, den andra på tredje och så vidare. Och sen här, D då kommer där, E kommer där och så vidare. Den disken här borta, den här disken ska vi spara. Men låt mig då sudda ut bokstäverna och ändra till bitar. Här har vi vårt nya data. 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1 och så vidare. Och även om det nu inte på riktigt sker på bitnivå så lägger vi ut det här på de här diskarna på bitnivå. Nollan där, ettan där och den ettan där. På den fjärde disken så lägger vi inte den biten där. Utan den här disken använder vi som paritetsdisk. Och låt oss säga att vi gör som så att det ska vara ett jämnt antal ettor inklusive paritetsbiten. Ja, det är redan jämnt antal, nämligen två. Så att jag skriver en nolla där. Och sen börjar vi med nästa tregrupp. Det blir ju 101. Ja, det är också ett jämnt antal ettor så att paritetsbiten för det kommer att bli noll också. Men här då. Tredje tregruppen, 100. Ja, där har vi bara en etta så att vi måste lägga dit
en paritetsetta här, så att det totalt blir ett jämnt antal ettor. Nämligen den och den blir ju två stycken. Ja, hur hjälper oss det här nu? Ja, vi kan läsa snabbare. För att nu har vi fyra olika diskar vi kan läsa ifrån. Eller egentligen tre diskar med riktiga data, om vi inte räknar paritetsbitsdisken här. Och eftersom datat är utspritt så kan vi skriva snabbare också. För att om jag skriver 0-1 här i början, ja, jag kan ju skriva till de tre diskarna samtidigt. Så att jag får snabbare både läsning och skrivning. Men det riktigt smarta här nu är om en disk går sönder. Låt oss slumpmässigt välja den där disken. Den kraschar. Och när en disk kraschar, då är det inte så att man får fel data från den. Sånt kan hända, men det är väldigt ovanligt. Utan det som händer är att disken slutar fungera. Vi får inga mer data från den. Och jaha, vad ska vi göra då? Jo, vi kan på ett ganska enkelt sätt återskapa datat på den disken. För, kom ihåg, paritetsbiten här tillsammans med de andra, det ska vara ett jämnt antal nollor och ettor. Så att vi tittar på första biten, 0, den andra, det vill säga första på den där och den där. Ja, 0, 1, 0. Det är ett udda antal ettor. Alltså måste den här biten här ha varit 1. Vi tittar på nästa tregrupp här med bitar. Här står det 1, här står det 0 och här står det 0. Ja, det är också ett udda antal bitar, alltså måste den där också ha varit 1. Och sen den tredje då, här står det 1, här står det 0 och här står det 1. Ja, det är ett jämnt antal bitar. Alltså, om det totalt ska vara ett jämnt antal, så måste det vara en nolla där. Och alltså har vi återskapat den här kraschade disken. Så vi får snabbare diskar, eller totalt och tillsammans, om vi betraktar hela rejderejen som om det var en disk, så blir den snabbare än de enskilda diskarna. Och det blir säkrare också. Jag måste ha sönder två diskar. Gör jag det, ja, då går det inte att återskapa datat. Det finns varianter nu på RAID som klarar fler diskar som kraschar. Och det finns diverse kombinationer. Jag ska bara nämna en dum kombination, nämligen RAID 0. Vad man gör där är att man har ingen redundans. Utan man skriver datat på bägge diskarna så här. Och om en disk går sönder, ja, då har jag blivit av med alla data, för att här har jag bara kvar hälften av mina data. Så RAID 0 är ju egentligen inte något R-redundans. Så jag stryker den, även om den brukar stå med i listor på RAID. Men ni har sett hur RAID 5 fungerar, och det är då grunden för RAID Array. En grej till som jag ska nämna nu i samband med RAID här, det är backup. Jag skriver plus backup. Det är nämligen inte så att RAID är en backup-lösning. Det skulle man kunna tro, för att om disken kraschar så kan jag återskapa datat. Ja, men vad händer om jag av misstag råkar skriva RM? Jag tar bort en fil. Ja, det vanligaste sättet att bli av med data, det är inte egentligen diskkrasch, utan det är klantiga användare och systemadministratörer som ger fel kommandon. Och det skyddar de här RAID-redundanserna inte alls emot. För gör jag till exempel rm.stjärna.stjärna eller motsvarande, så då har jag tagit bort allt datat. Och då kan jag titta här på mina bitar och alla är noll som de ska vara, men jag kan inte återskapa det som fanns innan jag råkade ta bort mina data. Så att RAID är inte samma sak som backup. Man måste ha backup förutom RAID. Det var allt jag tänkte säga om RAID.